Vadå? Vi har stulit ett kyrktak. Ja, så har jag stulit ett kyrktak. Nej, vi gjorde knall och tock där borta. Nej, men det var det dummaste jag har hört. Jag har varit här med knall och tock sedan igår. Nej, vi har nog med bevis för alla era brottsliga äventyr på sista tiden. Så nu blir det raka vägen till finkan, är det. Det finns ingenting som kan hindra det. Förutom en pistol, naturligtvis. Nu räcker det med för mig. Den där taxin kommer ju aldrig. Man måste köra dit. Ja, men det är ju det jag säger. Här är sämre skyltat än på ett årsmöte för blinda. Annars har ni runt en timme att leta. Jaha, det är ni som är taxichaufför. Va? Ja, då kan ni ta den här väskan och så bär ni ut den till bilen. Så glöm, jag inte här för att bära någon jättebra väska. Herregud, är det så viktigt så kan jag bära själv. Ja, gå och ställ dig där borta. Ja. Fan, här svänger ju mer folk än vad det gör på ett maraton. Alltså, det är en sak jag inte begriper. Varför har taxichauffören pistol? Jag kör inte taxi. Men då ska ni väl inte vara taxichaufför? Det är jag inte heller. Nej, inte med ni då. Arne, vad tar du vägen, Arne? Arne? Nej, mormor, där är slottarlassen, där lyfter han med gangster. Gangster? Han var ingen gangster. När vi var yngre jobbade han extra i en butik som sålde damunderkläder. Det där är inget prat om. Detta känner ni varandra. Så vidare lyftfarlig var han inte heller. Med stretar av alla andra ungar. Men sluta nu! Jag kommer ihåg när de tog dina skor och slängde ner dem i en ravin. Jädra vad du grät. Ja, det tror fan, jag hade ju fortfarande skorna på mig. Då sprang han hem och gömde sig bakom sin mor. Och det var en del att gömma sig bakom. Men pappa, inte min mamma i det här nu! Hennes röv såg ut som två illa parkerade folkvagnar. Allt ska vara så jävla roligt hela tiden. Men ni kan skratta bäst ni vill, jävla amatörer. Och blåsa er. Det är som att fan, slå en skallar i händerna på en bebis. Jaha, du menar att det är svårt för att en bebis händer är så små eller? Nej, det är lätt att slå för en bebis. Fast en bebis händer är ju rätt små. Ja, dessutom viftar de ju hela tiden. Ja, men det är väl inte det vi ska prata om. Varför ska du slå en bebis? Och vad ska du med den där skallran till? Ja, men sluta slå en bebis! Det var ju du som började! Käften! Nu tar jag kyrktak och pengar och så lämnar jag er och ruttnar på den här jävla soptippen. Ni tar med fan den mest kärkade samling människor jag stött på i hela mitt liv. Och det krävs nog någon med lite mer hjärna för att sätta dit en sån som slaktar last. Det där tar jag hand om! Men Harry! Jaha, vad sa ni nu då? Ja, det var ju dumt, förlåt. Så! Nu är det jag som kontaktar mina kollegor och så blir det raka vägen till finkan.